skillnaden mellan att jobba på advokatbyrå och att jobba som bolagsjurist? Om man jämför med en större advokatbyrå så jobbar man ofta väldigt nischat. Man blir expert på ett visst rättsområde. Jobbar du som bolagsjurist, då får du deala med lite ditten och lite datten och man jobbar väldigt brett. Vi bör komma igång med en due diligence ganska snart, tror jag. Vi skulle nog vilja se att den kan vara slutförd. Jag jobbar med de här frågorna som har med företagsförvärv, finansiering och bolagsrätt att göra. Eller också så är vi på den kommersiella avtalssidan. Så det är just det som jag jobbar med. Jag jobbar lite grann med processer också, men inte särskilt mycket. Jag gillar variationen och jag gillar att få jobba med det som jag är särskilt duktig på. Jag för egen del jobbar kanske mycket med mina klienter per telefon, per mail. Så då kan det vara så att jag börjar med att jag får ett samtal på morgonen, någonting som måste åtgärdas på en gång. Och samtidigt som jag tar det samtalet så ploppar det upp ett mejl och då är det något dokument som måste produceras, ögonaböj. Och då försöker jag hantera det ungefär samtidigt. Sen så går yrket också mycket ut på att nätverka, att försöka ragga nya uppdrag helt enkelt. Det är sällan tråkigt. Det är ganska bra drag under galoscherna. Förutom att vara en duktig jurist, vilket kräver att man har en analytisk förmåga och så vidare och så vidare, så måste man ha ett affärsmässigt sinnelag. Ofta så ingår i vår rådgivning inte bara att komma med juridiska råd och dåd, utan faktiskt att också ha synpunkter på det kommersiella upplägget. Nackdelen med det här yrket, det är kanske lite grann det som också gör det så roligt. Det är att man vet inte från en dag till en annan eller från en timme till en annan vad som kommer hända härnäst. Vilket kräver att man är flexibel, vilket kräver att man är stresstålig, vilket kräver att man faktiskt kan investera stor mängd tid i sin yrkesroll. Jag antar att ni ska dra det här på styrelsen också. När styrelsen vi behöver en färdig promemoria säg veckan före midsommar. Okej. Okay, då behöver vi ert material innan dess. Är det möjligt? Ja, det är inga problem. Förutsebarhet ska man inte räkna med i det här jobbet och det är inget 9-5 jobb, det är det inte. Om man tycker om att lägga 5000 bitars pussel och få det att gå ihop på slutändan, då tror jag att man skulle tycka att juridik är kul.